Kaffe hör man här. Matchtröjan på. Tjingeling, tjingeling. Så är matchtröjan på. Ja, flaggan är i bak. Det är gött. Det är gött att se flaggan. Jag har ju inte gjort ett klipp med matchtröjan på ett tag för länge sedan. Så därför tänkte jag skulle ju ta en liten sång för er. Ett skott, ett mål för Agon. Oh, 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 oh. Vi älskar alla Agon när han gör mål. Han gör ju många mål. När han springer in så spottar han bara in mål. Ett skott, ett mål för allas älskade Agon. La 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 la, tjup, la la la, tjup. Ja, det var allt för mig i min lilla hörna. Tack ska ni ha. Välkommen åter.